Hanna Hedlund om Naked Attraction, kängan till programmet. Hanna Hedlund och Sofia Wistam har känt varandra under en lång tid. Nu delar Hanna med sig av några ärliga ord om Sofias program Naked Attraction. Knäppaste, säger hon i podden Jessica och Hanna, å andra sidan. Ladda ner Hänts nya app här, nöje och nyheter utan betalväggar. Artisten Hanna Hedlund har en stor kompiskrets, idag driver hon podden Jessica och Hanna, å andra sidan tillsammans med nära vännen Jessica Wahlgren. Nyligen avslutade hon även showen Pernilla Wahlgren har hybris tillsammans med ännu en vän, Pernilla Wahlgren såklart. Hanna Hedlunds nära vänskap med Sofia Wistam. I Pernilla Wahlgrens tv-serie Wahlgrens värld får vi bland annat följa Hanna och resten av gängets nära vänskap och deras roliga resor tillsammans. En som också dyker upp titt som tätt i serien är programledaren Sofia Wistam, 56. Hanna och Sofia har känt varandra länge och förra året var de även på en resa tillsammans. Förra sommaren var Hanna i Sandhamn med Sofia Wistam och hennes familj. På Instagram visade Hanna upp semesterbilder från resan som såg idyllisk ut. Dina färger var blå. Tack Sofia Wistam och Magnus Wistam för helt ljuvliga dagar i skärgården och ert Sandhamn. Meddelar Hanna Hedlund på sina sociala medier samtidigt som hon gör klart att de fina dagarna då ledde till att hon såklart saknade sina ungar. Hon fortsatte. Nu längtar jag efter mina barn, avslutade hon inlägget med. Hanna Hedlunds ärliga ord om Naked Attraction. I Hanna Hedlunds podd Jessica och Hanna. Å andra sidan som hon driver med Jessica Wahlgren Norman, pratar du hon om deras gemensamma vänner titt som tätt eftersom de umgås i samma kretsar. Nyligen kom Sofia Wistam upp på tal när podduon diskuterade programmet Naked Attraction som Sofia är programledare för. Det är när Jessica berättar om första gången hon kollade Naked Attraction som de kommer in på Wistam. Har du kollat ett helt Naked Attraction? Frågar Jessica. Hanna berättar då att hon har kollat ett avsnitt eftersom Sofia är programledare. När Sofia först berättade om det här så var jag först bara men gud, det här är det knäppaste. Men hon har en väldigt skön inställning till nakenhet och tycker att det inte är något konstigt. Ja, vi har lite olika inställning där, säger hon. Hanna hyllar även Sofia som programledare och berättar att hon gör ett superjobb i programmet, men just Naked Attraction är hon inte helt såld på. Men jag måste säga, vem kollar på det här och varför? Jag kollar på det för jag älskar Sofia och tycker att hon är en superprogramledare. Men vem kollar på det?